Ja, det kan man verkligen undra, Sjöberg. Jo, den är här på Vassatorget i Gällivare, där vi redan har börjat fira massor med vinnare ifrån Malmberget. Hela 236 stycken har fått dela på 1 miljon, men vi har 2 miljoner kvar att dela ut. Ja, men det är väl som alltid. Då hade man väl hoppats på miljonen. Det hade ju varit guld om man hade fått det. Ja, lite pirrigt. Lite pirrigt. Det behövs alltid en liten slant. Sådär ja, hörni. Nu har det blivit dags att ta reda på vilka av er som får dela på ytterligare 1 miljon kronor. Och i mitt guldkuvert så har jag den vinnande postkoden. Och, hörni, den vinnande postkoden är... KX! 73 016 kronor. Grattis! 146 032 kronor. Grattis! Nu blir lite extra pengar här. Ja, det är ju alltid trevligt. Ja, vad ja. Tänker du att du ska göra för lite extra stolar? Ja, jag vet inte. Någonting hittar jag. Kanske nya skidor, men vi har ingen snö nu mer. Varsågod och dra. Ja, tack. 36 508 kronor. Sådär gott folk, då har vi delat ut ytterligare 1 miljon kronor. Men vi har ju 1 miljon kvar som vi ska dela ut. Och den miljonen, den gömmer sig här inne i vår guldiga drömcontainer. En av er ska få den med sig hem. Ska vi ta reda på vem det är? Ja! Vi gör det. Överraskande det, det måste jag säga. Jag var glad för det här och blev det där. Du var glad för 35 000 och nu är du ännu gladare. Ja, det, man kan hitta på lite grann nu, extra. Och då undrar man ju, vad är det här extra du känner att du skulle vilja göra nu för 1 miljon som du inte har räknat med? Ja, jag vet inte faktiskt. Det blev... Jag ska väl försöka säga som alla andra säger. Jag måste resa lite grann nu. Frun blir väl glad i alla fall. Ja, hörni, det var faktiskt sista gången för den här säsongen som vi tömde vår drömcontainer på 3 miljoner kronor. Men vem vet, den kanske landar på torg nära dig i framtiden. Jag hoppas det. Hej då så länge!